Brother Sam, long time no see. It's been a while. I haven't seen you for a long, long time, but I hope you have a happy birthday. Tjena Lars, grattis och hurra för födelsedag. Hoppas du får det trevligt. Om du inte ser vem det är så får du ringa Pernilla och fråga. Bye bye!